Vi står här i Lunds domkyrka med Anita Larsson som är domkyrkans egen guide. 2011 är ett särskilt år i Lunds domkyrka med Maria i fokus. Varför just Maria? Ja, Maria är ju ett av domkyrkans speciella skyddshelgon. Och under medeltiden så fanns åtminstone 33 altaren till Jungfru Maria. Och här står vi framför en av Lena Lerviks skulpturer med en massa huvuden som vi kan se inför den rämnade dräkten. Och det symboliserar alla framtida generationer som Maria bär inom sig. Vad finns det mera för bilder av Maria i Lunds domkyrka? Ja, vi har ju en Maria-skulptur som sitter på det medeltida uret. Hon sitter mellan himmel och jord. Hon är Guds moder, men var en vanlig kvinna. Vi har också en fantastisk Maria-skulptur i dopkapellet som är från 1400-talets slut. Och det var ju just i slutet på medeltiden som Maria-kulten blomstrade upp väldigt mycket. Och vill du se den här utställningen av Lena Lervik ska du bege dig till Lunds domkyrka. Och utställningen visas i den sjuarmade ljusstakens kapell fram till den 10 april.